ska vi nu? Till Sigtuna Hand. Du är alltid så mina vlogs. Säg hand. Det är så tyst efter jag säger dem. Det är så awkward. Klockan är 20:01 på lördag. Ja. Det är väldigt, väldigt. Den där vägen är snygg med, kolla. Ja, det är inte här. Slingar. Ja, det går inte att lokalisera sig. Vi spelar burken. Boxen går på norska. Jag vet inte när jag ska springa. Jag kan visa vart han som räknar är. Det där borta, men jag vågar inte. Jag vet inte när jag ska springa. Jag ska vinna det här för er. Alltså dit. Titta. Oh, shit. Jag tror det blir blaskar. Svart och blod. Och du har lärt känna familjen. Ja. Då kommer du verkligen uppskatta sista avsnittet. Ja. Fan vad nice! Har du några fler låtar på Gera? Ja, det är hur många som helst. Ja. Hur var Alice här ut med mig? Alice är fin! Vi firar att Selma fått körkort! Run, bitch! Den första av oss. Ja. Det är BB. Har Atta fått körkort? Ja, Atta har körkort. Ja, det har han. Andra. Men hallå, vet ni, ja. Det här måste också fira. Alma fick ju godkänd. Fick hon också godkänd? På hennes teoriprov. Ja. Baba, nice! Grattis Alma. Go. Oh! Jävlar vad den smällde alltså. Jag trodde den skulle explodera. Jag trodde den skulle rinna över jättemycket, men det gjorde inte. Det här är den som var slutsort den i årsafton. Mm. Den är halvtorr. Jag gillar jättetorra, ni gillar söta, så det är en bra kompromiss. I love we got the best goods. I know. Ching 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 ching. Oj! Fan! Ha ha ha!
på oss. Helvete. Huset där bak. Ni ser inte, men det är i alla fall lite mysigt. Hello guys. Jag håller på att plantera om mina växter. Det här är en chiliväxt. Den är ganska stor faktiskt. Ännu en chili, ännu en chili. Ännu en liten chili som jag ska plantera i den här. Sen så har jag paprikor här som jag också ska plantera om. Här så är det citron. Jag pikade lite i den ena. Och det verkar som att det är ganska bra. Den har inte kommit upp än. Men den har... jag tror den börjar lägga rötter. Så det är nice. Vänta, jag glömde någonting. Jag glömde de här för att jag ska plantera tomater också. Kolla. Jag kan visa er allt jag ska plantera. Jag ska plantera sommarsquash, solrosor för bina. Ah, det här är Eriksin solros. Solrosor. Det är en annan typ av solrosor. Och sen paprika, för som har jag ju redan planterat. Och sen så har jag... Där är också Eriksina, det är sockermajs. Och sen så har jag... Ja, men chili som jag visade. Jag ska plantera gräslök. Sockerärtor, det är jag så taggad på. Rädisor och tomater. Så tomaterna ska jag nu liksom plantera. Jag kan visa er min arbetsstation. Så här ser det ut. Jag tänkte kolla lite Netflix samtidigt. Jag har det bra, jag har trädgården i bakgrunden. Jag sitter här ute. Jag har trädgården i bakgrunden, det är jättefint väder. Jag har väldigt lust att spela kubb. Fast jag ska på jobb ikväll, 7:00. Men nu ska jag inte stan och träffa Selma. Träffa Selma i stan. Chill. Hallå. As awkward och vlogga i offentligheten, men jag är på jobb. Som ni kanske ser. Eller inte, jag är chillar på en bänk. Jag var på jobb igår också. Jag tror inte jag vloggade det. Jag skrev det på Vero. Jag dog lite. Jag var liksom här på Odenplan på kvällen och bara liksom gick runt. Fick inte ens sitta på max. Jag behövde sitta utanför i typ en timme. Men nu är det varmt. Nu är det dag. Det är morgon. Jag lever livet till alltså solväggen. Ja. Chillar, jag får liksom betald ganska mycket för att det är lördag. För att titta och sola. Jag har med mig kaffe och mana frutti. Fan vad nice. Jag tror jag kommer behöva klippa en del för att jag pratar mycket, men chill. Det går faktiskt. Ja.
Jag vet vilka. Ja. Kom här igen. Jag pressar upp mig. Sonny. Strong bitch. Hur fucking stark jag var. Du är jättestark. Okej. Ska jag göra det igen? Ja. Nice. Kolla hur fucking strong jag är. Jag kan ta upp med dina ben också. Vänta, kolla. Det går åt fel håll. Yo. Ja, Selma. Ska jag testa att stå på huvudet också? Okej, okay, ja. Vänta. Men kan vi båda två testa att stå på huvudet och sen gå tillbaka till de där sätena? Ja, okej. Okay. Men det är så lite kul alltså. Jag har ja! Då är det så kul att du är. Ja, bros. Det är min vloggvecka, det är måndag. Jag är klar på jobbet. Jag ska chilla när jag kommer hem. Bjällra här. Och så bara så här, vem kallar sig själv för bjällra? Filmar du här? Fuck, ja. Nej, nu filmar du mig igen utan att jag vet om det. Ja, yeah. Det är det man gör på en vlogg. Men vad fan har jag lärt ditt jävla... Så. Hon kan bara beepa allt. Lila har en rant igen. Bjällra här. Vem kallar sig själv för bjällra? Alltså, ja, men vad heter hon egentligen? Nej, men det är ju en jävla man. Typiskt män. Okay. Kan du komma förbi Isman och bli intervjuad klockan 10:40? Alltså absolut inte. Alltså den kråka som följer efter mig, den har liksom så här, vad heter det, den här stup ner här, boom, 3 gånger. Nu står den i den här lampposten där, nu kommer den. Men vad fan, varför, men, alltså jag skojar inte, den är där. Den har följt efter mig helt sen jag gick hemifrån. Och när jag var hemifrån så var den mycket närmare. Nu så bara flyger den. Flyger den från liksom... vad heter det? Lampa. Gatorlys. Till gatorlys. Nu har jag tappat bort honom. Shit vad... Kanske för att jag har. Har en macka. Det går. Mm.
Du har 19 sekunder. Va? Ja, ni filmar. Ja, det filmar. Bra. Ja, men det har kommit frost på marken. Ursäkta mig, det är första april. Det är första april. And it's not a joke. Det är faktiskt lite kallt, men det är jättefint väder. Så jag hoppas att utför dans blir det bättre, för vi ska spela kub. Ja. Jag är på väg till jobbet. Klockan är dock 8. Jag börjar 10. Jag är sträng med, så det tar ganska mycket längre tid. Hoppas inte att bussen är sen, för det pallar inte. Bye! Nästa station, Stockholm central. Corona summer party goodbye liksom. Och det skulle ju vara i augusti. Och han var såhär, yeah, we're gonna party so fucking hard. Och att vi alla var såhär, oh my god, it's gonna be so lit. Ja, jag trodde ju aldrig att det skulle hålla lite sommar. Ja. Ja, jag kan också. Rockar du? Vlogg! Megaception! Megavlogg! Victor! Victor! Vlogception. Vlogception. Sexta OG vlogg. Sex. Vlogception. Vlogception. Pictureception. Nej. Oj. My dad is made out. Alltså. Jag kapper. Jag måste bli affären. Jag är jättezoomad. Det regnar som fan. Fuck off! Ja. Jag såg verkligen direkt att det var väldigt. Det är inte bra för. Jag tror att du fick det där filmen. Gör det något om ni. Nej. Det inte så svårt, du skulle skriva ganska långa meningar. Oh! Ja, du tror det. Det är dealbreaker, heter det. Du ska förklara poängen. Alltså, vad som heter. Eller är det du som smygfilmar? Ja. Kan du inte göra det? Ja, jag är inte. Jo, jag är med! Det blir jag har gjort det i 8 minuter. Men kan in du sluta med middle. Det? Snart. För det är lite cringe. Va? Sitter du i ett rum full av vloggers och ser att någon är cringe? Det säger jag. August, get your social influencer life together. Inte, men han är med på mina vlogs. Jag tycker absolut att det är att filma. Att man dricker för att visa att man är så cool och nej, är lite cringe. Men det är inte det handlar om. Det är att vi uppdaterar varandra därför vi faktiskt bor i olika länder. Det är inte det att vi filmar för att, oh my god, vi dricker. Kolla vad cool det är. Det är vad som händer i våra liv. Ja, vi kan stoppa pennor och chopsticks att vi gör bun. Liam tittar på våra videor. Så varje video, han tittar på varje video. Då är det okej. Okay. Ja, Leon. Love Leon. Han säger han att det är en video. Leon, hjärta, kolla, hjärta. Att du säger att hans favorit inte är kvar längre. Va? Jag vet inte, jag fick upp det som en notis, men när jag gick in och kollade nu, alltså finns no, det. No, I haven't taken it. Ja, för jag. Leon sa, för jag pratade med Leon, jag bara, visst är mina vlogs dina favorit? Han bara, nej, Attes är bomb. Jag bara, okej. Okay. Han bara, Albas också ganska bra. Jag bara, hey people. Men det är ganska bra. Okay, Superman, Superman, I'm calling up for a hero to the end of the night. It's gotta be strong, it's gotta be fast, and it's gotta be fresh from the fire. I need a hero, I'm calling up for a hero to the end of the night. It's gotta be strong, it's gotta be fast, and it's gotta be fast. Faster than light.
verkligen som ett så här tvilling, alltså så här att Gustavinas tvillingar Victor och Ulvilla tvillingar. Men som du ser. För jag ger för att säga Alltså vi gör det på Lolla Bro, vi går upp, vi går ner via Anna Bok, ja. Oh my god. Jesus Christus. Eriksson Falstads fest. This is my outfit. Det är sån här och sen svarta jeans. Och sen min sån här. Jag ska äta lite leftover takeaway nudlar. De blir utfåda, men det är gott ändå. Nu är vi påsteg. Vi är på steg. Jag fick ett påsteg av Eriks mamma. Det här är den största pizzan. Från. Vad gör du? Fuck yeah, det är plats. Fuck motherfucking yeah. Men här är ju urskurpitar och... Jag vet inte, fuck yeah. Vems sås är det här? Min va? Nej, det är Julles.